Då ska vi se. Hej och välkomna till All About Bikes Live. Jag hoppas att vi har ljud och teknik med oss, annars så får ni hojta till i chatten. Och ni vet ju, i chatten kan ni ställa lite frågor. Vi kommer att ta frågorna på slutet av den här sändningen. Och idag är vi ju hos Peter Lindén. Ja. Ja, vem är du egentligen, Peter? Om du skulle sammanfatta i 3 meningar. Gammal gubbe som är pensionär numera. Jag har kört lite motorcykel och flugit lite flygmaskiner för flygvapnet. Lite motorcykel och lite flygmaskiner. Jag tror att man skulle kunna sammanfatta det som att du har nog levt ett sånt liv som många drömmer om. Den kombon och både flyga stridsflyg och roadrace. Jo, jag har haft flyt och fått det bästa av 2 världar, verkligen. Ja, superhärligt. Det har varit riktigt kul faktiskt. Jag tänker att vi börjar från början. Vart är du född och uppvuxen? Hindås, mellan Göteborg och Borås. I en familj med en stora syster och en lilla syster och naturligtvis 2 föräldrar, det brukar man ju ha. Så nej, det var ju jättetrevligt där och det var ju på landet. Så man kunde göra vad man ville. Det blev ju, det får man ju inte säga egentligen, men det var ju trimmad moped redan när man... Det började redan där? Ja. Och sen blev det ju backhoppning då, för det var ju hoppbacke i Hindås. Så då höll jag på med det och hoppa SM några år och sen tog motorsporten över. Men du har alltid haft lite motorsportintresse? Ja, min pappa han var ju motorexpert på Volvo. Jätteduktig. Okay. Och de byggde ju go-kartar i våran källare, ett gäng. Och det finns en go-kartklubb i Göteborg som heter Team 13. Den bildades i vårt vardagsrum. Och då skulle de ha ett namn på den här klubben. Och de kunde inte komma på någonting, men då var de 13 man där. Så då blev det Team 13 och det finns fortfarande än idag. Okej. Så det är rätt fränt. Ja. Och idag nu bor du ju inte i Hindås, utan du... Nu bor jag i Gilsta. Ja. För mig är det världens centrum, så det är här vi smörjer jordaxeln alltså. Okej. Och, mycket jobb där. Ja, det är mycket jobb när vi har liksom sommar- och vintertid och få hejd på allting. Och få det att då är vi några stycken här som samarbetar. Så det funkar bra. Och familj har du? Ja, jag har en dam och sen har vi 2 söner. Den ena fyller nästan 40 nu. Och den andra, den lilla, han är 38. Så Eva brukar presentera sig som ensamstående mor med 3 barn. Det ligger någonting i det. Men av 2 söner och de heter Jimmy och Jerry. Ja, och så har jag fått en fråga. Vad stod det egentligen på den där tröjan när Jimmy fyllde 1 år? Det vet jag inte. Nej, det var en... Är det någon som har tipsat? Ja, det är sådana frågor som vi har fått innan. Jaha, vad stod det på den då? Jag vet faktiskt inte. Jag skulle ställa den frågan. Men jag trodde det var något specifikt. Ja, det enda jag vet jag fick skit för det var födelseannonsen, barnnamn. Okej. Faktiskt. Men den är ju knappt rumsren. Jag skickade in på Gräsablat som det heter här uppe. Och så sa jag väl att det ska stå så här. Ja, vad ska det stå? Ja, för 9 månader sedan hon ville. Resultatet blev en kille. Månsson och Lindén. Och nej, det kan jag väl inte skriva som tog emot. Jo, så det är väl jag som betalar. Och så gjorde jag det. Och sen fick jag mina fiskar varma när Eva såg den. Det tror jag det. Ja. Jag tänker vi går vidare lite grann. För jag vet ju att du har ju som sagt levt ett jäkla rock'n'roll-liv. Både flygit och kört motorcykel och fått ett frimärke. Kan du berätta om den historien? Hur får man egentligen eget frimärke? De gjorde en serie frimärken på motorcyklister i Sverige faktiskt. Och det var ju Anders Eriksson och alla som hade vunnit VM i princip. Men Varg-Olle fick vara med också. För även om inte han hade vunnit VM, han är ju en sån legend. Ja. Och då fick jag vara med på det, för jag vann ju 2000, då vann vi Endurance-VM. Och då blev det ett frimärke. Fast det blev ett ståhej om det där. Man skulle ut på sån här
filatelistklubbar och sånt där och signera och greja ha sig. Så det var ju... Det blev ju intervjuer på radion också. Det blev väl inte sådär jättebra alla gånger. Jag vet att du pratade lite grann om det innan och vet inte om du vågar berätta om Jo, det kan jag göra. De ringde och skulle göra en intervju, men då var jag på jobbet så jag sa nej, jag kan inte nu, jag jobbar. Ni får höra av er efter 6:00 ikväll. Och då gjorde de det, ringde de upp och sa vi tänkte göra en intervju här. Det kommer strax en tjej som ska intervjua. Ja visst. Och så presenterade hon sig och så talade hon om då, sa hon, Peter Lindén, du har blivit frimärke. Hur känns det? Så hon. Jag tänkte jag ska skoja med henne så jag sa det är underbart liksom. Tänk vad många snygga tjejer som kommer att slicka på mig. Och så var det alldeles tyst. Och det var då jag fattade, fan det var ju direktsändning. Okay. Så jag trodde liksom att det skulle spelas in. Men det var ju inte så. Så tokigt. Så det blev lite dumt blev det. Jag förstår. Men det var ju ett frimärke. Det finns ett annat frimärke i ditt liv som har fått lite större betydelse kanske. Absolut. Vill du berätta lite grann om hur det började där? Det var när jag skulle söka in till flygvapnet. För jag tänkte, jag ville ju bli pilot. Jag hade segelflyget lite och sådär. Så pilot skulle jag vilja bli. Men jag tänkte att det måste vara någon blandning mellan Einstein och Schwarzenegger. För det är ju bara toppkillar som kommer in där. Och så tänkte jag, men fan det kostar 65 öre ett frimärke att skicka in. Så jag gjorde det. Och så hade jag sån tur det året så att jag varit en av 17 som slank igenom. Så det var så jag hade lite tur där tror jag. Eller också hade de missat någonstans. Men det funkar. Ja, för du hade precis påbörjat lumpen då. Jajamän. När det var dags. Och hur var det att börja på flygskolan då? Det var ju skitspännande. Det var skitspännande. Ja, och du var ju du var ju orolig hela tiden och kommer jag klara det här och liksom fick du livet på flygskolan, det gick ju toppar och dalar så här. Ibland så fick man till riktigt bra pass och då var man ju bigless liksom. För det fanns ju inte de här Top Gun då på den tiden. Utan det var ju mer bigless då. Och sen så hade man några dalar då så man bara, det här kommer aldrig att gå. Och så, man svävar ju däremellan. Men till slut så kom man ju igenom då. Och vi var ju där nere i 2 år och sen... Och när du säger där nere, Ljungbyhed? Ljungbyhed, ja. Och sen efter då så kom vi upp till Söderhamn och fick flyga Viggen. Ja. Och det var ju en herrejösses upplevelse. För du har ju alltså 2000 flygtimmar på Viggen och 1500 flygtimmar på Gripen. Vilka av de planerna känner du, alltså, är det stor skillnad på att flyga dem? Ja, flyga Viggen det var ju ett hantverk. Okay. Jag älskar den för där är liksom, den som var duktig på det, han var en duktig pilot. Och Gripen den är mycket enklare att flyga. Men du får så mycket information. Det är som att flyga och köra Star Wars samtidigt. Så det är en helt annan grej är det. Men sen kan du belasta så mycket mer än Gripen. Du kan ju åka 9G med en sån. Och de här gamla fick ju bara dra 6G. Bara? Jo, men nej, jag älskar bägge två kan jag säga. Ja. På riktigt. Det är kärlek. Det ska man ha när man ska hålla på med det här. Men alltså, jag har hört talas om sådana här morospass. Kan du berätta lite om... Det fick vi när vi kom till Söderhamn. För då var vi ju nybörjare helt. Och så... Ni skulle skola in på Viggen? Skola in oss på Viggen. Ja. Och då visste vi att det var ju x antal sådana här böcker du var tvungen att läsa igenom och kunna och fick prov på. Och sen var det en himla massa simulator. Och sen fick du åka 2-sits 37 då också. Men för att motivera oss och sätta oss och börja plugga igen liksom, och läsa igenom. Och det är väldigt mycket att lära sig. Ja. Så sa de det att ni ska få ett morotspass. Det här ska ni kunna när ni åker härifrån om 6 månader. Så fick vi åka med i baksits med en rutinerad kille då. Och det var liksom en SK60. Det tog från stillastående på marken det skolflygplanet vi hade med
med jetmotorer. Det tog ungefär 20 minuter upp till 10 000. Okay. Och så visade de vad man kunde göra med en vigg. Och det tog 100 sekunder upp till 10 000. Det är lite skillnad. Jag kan säga så här, när de visade vad man kunde göra med en sån där, så var det ju, när man landade ner sen, då var det skrattblandad gråt. Ja. För det var ju så häftigt så det fanns ju inte i den här världen. Och samtidigt kände man, det här kommer jag aldrig att klara av. Alltså det var en sån... Ja, det kändes så. Shit, Det här, så... Jag kom hit, men inte längre. Ja. Men så hade vi ett fantastiskt gäng. Det var ju inte alls så militärt som det var nere på Ljungbyhed. Ja, okay. Utan det här var ju ett gäng gamla trygga piloter som hade flugit väldigt mycket. De var som papper för oss. Och det var ju likadant där. Där gick du upp och ner i dalgångar. Ibland var du king och ibland var du här nere. Mm. Men de tog hand om oss så att du mådde bra hela tiden liksom. Och ja, det är nog bland det bästa ställen jag varit på i hela mitt liv när det gäller att utbilda folk. De var fantastiska, de här killarna. Man kan ju inte låta bli för oss noviser då. När vi liksom tänker på det här med liksom flyg och Viggen och så tänker man ju parallellt Top Gun. Finns det några som helst likheter? Har du känt det som Maverick? Nej. Det går inte att jämföra. Vi flyger, gör vi. Ja. Jo, det är väl vad vi har gemensamt. Men de har ju en helt annan attityd där. Mm. Jag tror piloterna i flygvapnet, de är betydligt mer ödmjuka och vi liksom... Det är bara att se på dig. Ja, vi har inte det. Vi har ju inte den här konkurrensen mot varandra liksom och vara häftig. Nej, vi hjälper varandra. Ja, vi jobbar ihop istället och lär oss av varandra. Så att vi ska ju bli en stridande enhet och då ska vi vara så bra som möjligt. Mm. Och sitter jag och håller inne på hemligheter som jag är bättre på till mina kompisar, då blir de aldrig bra. Nej. Och tvärtom naturligtvis. Exakt. Så vi försöker liksom hjälpa varandra så ska man bli så bra som möjligt. Jag tänker att just den biten har präglat dig ganska mycket i andra discipliner också. Det här att man liksom hjälper varandra och tar fram det bästa och för annat i teamet som gäller. Ja, det är ju så. Om man säger jag har ju tävlat väldigt mycket själv liksom med egna grejer ute i Europa, men det vill ju till att se så att den killen som är med dig som mekaniker, att han tycker om dig. För annars gör han bara det han ska göra. Men tycker han om dig, då gör han det här lilla extra. Exakt. Och det är likadant som när vi åkte endurance-VM. Då är man kanske 35 man i teamet. 3 förare och sen har du ju då dubbla uppsättningar meckar. För de ska hålla igång i 24 timmar. Man har kockar, man har tidtagningspersonal, tankare, name it, massörer liksom. Och kan man då få alla dem att dra åt samma håll och alla mår bra, då blir det då är det det är inte vi förare som vinner. Nej, utan det är teamet som vinner. Vi. Och det är som de säger, men ni förare är viktigast. Nej, det är vi inte. Man kan likna oss med ett spjut. Liksom, vi är längst fram, vi är de som dödar, det är den här lilla biten. Men vad kan du göra med en sån om du inte har ett långt skaft som styr upp alltihop? Eller någon som håller i skaftet då. Du måste ju ha den supporten och då har du ju skaftet och pilen ihop. Mm. Och om de jobbar ihop och trivs ihop, då blir det bra resultat. Mm. Men gå tillbaka till flyget lite grann alltså. För du var ju i Ljungbyhed var du i 2 år och sen så flyttade du till Söderhamn i 6 månader. Ja. Och sen sen kom jag till Karlsborg. Okej, och där var du i 15 år? 15 år. Ja. Och sen la de ju ner där tyvärr. Världens godaste flottilj. Ja. Så flyttade jag till Såtenäs. Och sen har jag varit där till jag blev pensionär. Okej, men under de här 15 åren så har ju du liksom hunnit flyga både under kalla kriget och som efter kalla kriget. Alltså du måste ju ha en hel del håriga berättelser från kalla kriget. Jo, men de pratar man inte om. Nej. Man pratar bara om det som var riktigt roligt. Okej. Men visst, den som säger att han inte har varit rädd någon gång, den ljuger. Det var man ibland. Ja. Det var otäckt ibland, men det hände ju aldrig någonting. Vi sköt ju aldrig på varandra som tur var. Nej. Men det var ju incidenter, det var det helt klart. Kan du berätta lite mer om, alltså,
Det var ju otäckt när man kom upp och skulle identifiera någonting och så en större rysk överljudsbombare och så har de ett kanontorn bak som går på radar och så åker man upp 50 meter ifrån och så får du 2 piper som står så här. Man bara tänkte, fan bara de inte är nervösa och trycker nu. Nej. Så man vill liksom köra ner stolen så här, men det hade ju inte hjälpt. Men rent instinktivt så kändes det liksom, och det var ju lite jobbigt. Men herregud, det hände ju ingenting som tur var. Men det var många, alltså, jag tänker som 2000 timmar på Viggen då, om vi börjar med Viggen då. Hur många start och lyft är det? Alltså, det måste ju det är vara, massa. Det går inte att... Nej, för man säger, vissa pass är ju långa men snittpassen är 45 minuter kanske. Och sen om du kör jaktstrid så då landar du efter 20 minuter. Då har du kört slut på soppan. Men du kunde ju flyga den i 2 timmar också. Om man bara cruisade runt på hög höjd. Hur såg det som en vanlig dag ut? Som 15 år, du har liksom ganska många vanliga arbetsdagar jo, också. Men det är ju som du gick ju som till vilket jobb som helst. Ofta så börjar man ju 7:30, byta om och sen var det väder. Och så redan dagen innan vet man ju vem som ska flyga första passet på dagen. Och så förbereder man sig då och så sätter du dig ner det gänget som ska flyga ihop och så planerar. För man åker inte upp liksom bara upp och kör lite allmän flygning. För det är för dyrt för det. Utan det ska, man har ett syfte hela tiden. Och så när man börjar då som ung kille så har man ju utbildningsnivåer hela tiden. Att de här passerna ska du köra och när du kommer dit då liksom. Då ska vi börja köra i 2-ship och sen blir det 4-ship och liksom du utvecklas och rätt som det är så är du 3, då leder du en rote och så till slut och efter några år så leder du en hel grupp själv. Och det tar ju ett tag innan du får den rutinen så du klarar av att göra det. Och sen att folk litar på dig för det går det åt skogen från dem där fram då åker resten av gänget med också. Ja men precis, för det var det vi pratade lite om innan just att det tar en tid innan man kommer dit. Ja. Men hur känns det då att vara först? Så liksom, men jag sticker över första gången är man ju nervös och man springer och kissar 10 gånger innan man åker ut och alla kommer att titta på mig och vad gör han för misstag och sådär. Men sen blir det ju ganska naturligt, du har ju rätt så bra body innan du blir en gruppchef. Du kanske har 5 års flygerfarenhet innan och då är du hyfsat i ordning faktiskt. Och sen allt eftersom då, sen blir det ju rutin. Då är det som vilket jobb som helst. För ni kör väl väldigt mycket så här i simulator in, alltså det är liksom tränar mycket på olika moment. Alltså ni får ju verkligen, när ni väl sitter där och flyger, om det händer någonting så ska ni liksom kunna flyga per automatik. Jo, det gör det ju. Och när det händer grejer, när maskinerna ballar ur och sånt där, då blir det ju... Jag blir väldigt lugn. Hur konstigt det än låter. Då börjar jag prata sakta. För då fokuserar jag på det. Jag ska se till så den här kommer hem bara. Ja. Och jag känner mig jättelugn. Det är liksom ingen panik. Då går du in i min lilla bubbla. Ja. Men det är som en start i roadracing. Där liksom, om du står i de 2 första lederna och så dagen innan har du bestämt att jag ska ta starten imorgon. Och sen går det där liksom. Jag kommer att göra det och jag åker fram och så dör så. Sen jävlar liksom. Då står du där och är så koncentrerad så att lampan släcks inte. Den fejdar bort gör den. Okej. Och då i allmänhet så gör man en start och så känner man det här vart inte perfekt. Fast du är ändå först. För att du har fokuserat mer än de andra har gjort. Du har bestämt dig. Jag gör det här. Ja. Nu jäklar liksom. Ja, men det är väl mental träning som sådana här idrottspsykologer och coacher pratar om. Som du fokuserar. Tokfokusera är ett ord som du... Ja, det brukar jag säga. Ja. Men du gör ju det liksom. Då är du... De kan sticka en kniv i det, du märker inte det. För du är bara liksom... Jävlar liksom. Ja. Det är rätt häftigt. Ja. Jag funderar på... Du pratade lite om det tidigare. Vilket flygplan som kräver mest av piloten? Viggen eller Gripen? Viggen, den var ju svårare att flyga. Den var det? Ja. Men Gripen
där har du ju så mycket information hela tiden. Och du får så mycket information så det vill ju till för dig som pilot att kunna sortera vad behöver jag just nu. Och så ser du, där är någonting på gång. Ja, men det kan jag vänta mig 10 sekunder. Jag får ta det här först och sen blir det och sen blir det här. Så det är som att, jag brukar säga när man flög Viggen liksom, det var ju en stor spak och jäkla motor och hej och hå så här. Men de Viggarna jag flög, det var ju attackviggar. Vi hade ju ingen radar som du såg flygmaskiner. Vi hade inga länkar skickade till oss eller något sånt där. Så det var som att köra en grävmaskin med svetsjärn på ungefär. Det var vad du såg. Men sen när du sätter dig i en Gripen då, som du har en liten joystick du flyger med. Och nu ser vi ju cockpiten här liksom. Där är som en joystick. Det är liksom, om du gör så bakåt 15 millimeter så tar det 1,2 sekunder så har du 9G. Så den var ju väldigt känslig men lättflugen. Men sen har du de här skärmarna framför dig då som där du får en jäkla massa information. Och det vill till att sortera ut det här. Och då måste du ha ett lättfluget flygplan. Och det är det jag tänker, alltså hur fasen hinner man med och sortera? Det går ju så fort också. Ja, men du tränar på det i simulatorer. Och vi har ju, så vi kan koppla ihop simulatorer och sånt där. Så man kan sitta och jobba ihop i en hel grupp. Och lära sig liksom. Ja. Och liksom se grejer som man inte ser första gången när man sitter i en sån här. Och det är ju så samma när du kör bil första gången. Dels så håller du krampaktigt i ratten så du får göra så här hela tiden. Och det är ju samma med en sån här. Men den här är ju så känslig så att liksom, börjar du krama så då får ju flygmaskin så här. Så känslig är han i styrningen. Han hoppar. Ja visst. Och likadant när man ska ut och göra någonting och få de här stora skärmarna framför sig. När du körde bil första gången, då såg du ju världen genom 2 sugrör så här. Ja, men du såg inte vad som hände runt omkring. Nej. Det gör man ju inte. Och det är, där tror jag de som är unga och precis har fått körkort, de tycker att fan, vi har ju reaktion bättre än den där gamla gubben. Ja. Men man har ju en erfarenhetsbank som är fantastisk och då kan du vidga din syn och så ser du den där kommer nog fan åka ut framför mig. Så jag är beredd. Exakt. Men det ser du ju inte genom 2 sugrör. Nej. Så det är ju där erfarenheten kommer in. Och det är ju som när du har de här skärmarna framför dig i början. Första passerna liksom. Då, nu ska du fokusera på det. Du ser ju bara det här. Och du ser ju ingenting annat runt omkring. Nej. Men sen när du har vant dig liksom. Nu har jag koll på den. Ja, men då kan jag plocka in nästa lilla bit. Och så till slut så kan du hantera hela skärmen och alla reglage och tänka smart och ändå vara avslappnad. Vad var roligast med att vara uppe i luften? Det är en frihetskänsla är det. Ja. Och så just effekten i de här grejerna. Det är ju herrejösses alltså. Ja. När de maxar, det är sjukt det där. Ja, men från marken upp till 10 000 på 100 sekunder. 100 sekunder, men det är inte det häftigaste. Det häftigaste är att ligga på 200 meter i 600 kilometer. Ja. För då har du tjock luft med mycket syre och mycket energi. Ja. Och så tänder man på allt som finns. Då axar det. Det axar. Det är skillnad på vilken höjd du för det är tunnare där uppe och då blir det mindre motstånd. Mindre motstånd, men du får inte den effekten i motorn i och med att du har inte syre. Nej. Så du kan inte förbränna den soppan. Så åker du på låg höjd med full tänd, då drar det mycket soppa. Det gör det. Greta skulle gråta om hon hade sett oss. Men jag tänkte fundera på vad som man behövde träna och så för att klara av de här G-krafterna. För du pratar om 9 G-krafter och 6 G-krafter i Viggen. Det är, om man säger, är du normalt tränad och får det på G-byxor som blåser upp och trycker ihop så inte blodet far ner i fötterna på dig. Då du kan väl kanske stå ut upp mot 4-5 G. Sen måste du ha teknik så du kan liksom krampa till kroppen så här. Så vad händer med kroppen annars? Ja, då åker ju blodet ner i fötterna och sen blir du medvetslös. Okay. Så det är en teknik du får lära dig. Och sen är det ju så att
säg att du åker 3G och så drar du 4G. Då upplever du det som dubbelt så jobbigt. Okej. Och sen när du kommer upp till 4G då, ska du in i 5G, ja då är det dubbelt så jobbigt. Så vid 6G då är det jobbigt. Och sen ska du då vidare upp till 9G. Och då första gången man åkte 9G liksom, då bara fokuserar man på att hålla sig vaken. Är det vanligt att man tuppar av? Nej. Nej. För det så måste du köra kvalificering i en slunga. Så att det gör man, ja, så du tränar upp det. Och sen så har vi ju extremt bra kläder i Sverige idag. Ja, det var en annan fråga. Jag tänkte, vad har man på sig? Liksom, idag, när vi flög Viggarna då hade vi G-byxor som klämde åt på bena och midjan. När vi började flyga Gripen sen, så när du kommer över 7G, då blåser jackan upp också och trycker ihop. Men då kan du inte andas. Nej. Men vid 7G så får du omvänd andning, så då skjuts det in syrgas med övertryck. Så du öppnar bara munnen så här, så fylls lungorna. Och sen får man blåsa ut det, så tar man in igen. Och man släpper bara ut en liten bit av luften, så du släpper aldrig ut all luften och fyller dem igen, utan små bitar hela tiden. Jag blir yrslig bara att höra. Ja, nej men, och sen, jag gissar att ni tränar ganska mycket. Sen är det ju en fördel då om du är fysiskt fit också, så du orkar. Ja. För du ska ju inte flyga ett pass på en dag, utan det kan bli upp till 4 pass. Och efter 4 pass då är man ganska trött när man kommer hem. Fysiskt trött. Och sen blir du ju väldigt mentalt trött med all den informationen. Du ska sortera samtidigt också. Så i början när man flög det här, då var man kom bara hem och så sa till Leva liksom, ta en macka och så lägger jag mig lite. Och men det är ju en vanesak också. Så det blir ju inget märkvärdigt efter ett tag. Hur har det varit att balansera familjen med den här yrkeskarriären? Det har ju funkat jättebra. Vi hade ju väldigt mycket haverier när jag började flyga. Och det var ju tråkigt och jobbigt. Men på Gripen-tiden har vi ju inte haft något dödligt haveri i Sverige. Och det är ju jätteskönt här där. För du var väl nästan lite, vad ska man kalla det för, testpilot en period? Eller kallar man det inte så? Nej, det har jag väl aldrig varit. Jag körde ju kontrollflygningar på flygmaskinerna när de hade bytt motorer och massa sådana här grejer. Och då måste du se att allting funkar. Och när vi kom till Gripen sen så har vi ju varningssystem när du dyker ner rätt emot backen så här. Då varnar den när du måste dra 7G för att inte slå i backen. Och det var man ju tvungen att testa då. Och vissa dagar då satt man där och så dök man så bara, fy fan, nej. Men skärp dig, nu provar vi en gång till. Och ibland känner man liksom, jävlar vad det funkar nu. Och så man satt ju då och väntade, för man vill ju verkligen se att det funkar. Och jag har aldrig hittills varit med om någon gång när det inte har funkat. Nej, för det är inte säkert jag hade varit där. Nej, men precis. Men för det har väl också, vad jag har förstått, varit som, ursäkta om jag har som fel terminologi här, men som bevakar. Ja, men det gör alla piloter. Alla piloter? När du har kommit upp till, man säger när du blir rotetvåa efter några år bara, så är du med som tvåa och lär dig. Och sen sitter du i gränsbevakning. Och jag satt ju så mycket jag kunde på vinterhalvåret, så jag kunde ut och resa, för då fick du en jäkla massa övertid. Så kunde jag använda den när jag åkte ut och tävla. Så det funkar ju smutt för mig. Och då kommer jag till en annan fråga, som är det här med att flyga. Är det närmaste, eller köra motorcykel? Är det närmaste man kan komma känslan av att flyga ett sånt här flygplan? Ja, lite så är det ju faktiskt, för att om man ska åka, man säger liksom, åka 1000 blås med en flygmaskin på 500 meter. Du ser att du flyttar dig fort, men går du ner på riktigt låg höjd och flyger 1000, då upplever du vansinnig fartkänsla. Och det får du med en motorcykel. Om du åker på Isle of Man mellan stenmurarna i 300, då känner du att det går fort. Men på hojen då är du så fokuserad så du tänker inte på farten, utan du bara tänker på
vad ska jag hitta in så det blir så bra som möjligt så jag kan åka fort. Den riktiga farten den upplever man när man åker i kull. För då inser man att nu går det fort och det gör ont. Ja. Vad är det största utmaningen eller hårigaste upplevelse som du har haft vi börjar med flyget, inom din flygande karriär? Har du någon så här bara, shit, alltså där var det... Den hårigaste var nog morotspasset. Det var det? Ja, för det var liksom, herrejösses, det var... För du har någon sån här typ trekam... Alltså, tre steg på efterbränningskammaren och det är alltså helt sjukt när de snackar om att det kan vara bortåt 80 000 hästar när du tänder på sista. Och det axar bra. Det går inte för. Nej, men det är så otroligt. Så om man säger, vi hade ändå flugit 120 timmar SK60, 2 motorer i ett. Innan och då tyckte man att man var ju jetpilot liksom och skitfrän då. Och sen kom man där och så plötsligt bara, oj, jag kan ingenting. Det var en sån känsla. Ja, det var det. Herrejösses var det bara iväg. Ja. Det är som om du skulle ta en knutte på gatan och så sätter de min 500-racer som är hysterisk. Liksom när du stoppar i 4 i 200 så kommer han på bakhjulet vare sig du vill eller inte. Ja. Och det är liksom, och en sån 500-racer är ju jättesvår att köra också för det är ju bara 2000 varv där det är idioteffekt liksom. Och du måste se till så du är där hela tiden. För du har ju också som sagt parallellt med din flygkarriär så har du ju en road racing-karriär. Du har ju tävlat i endurance, är det som du har tävlat mest i? Eller har jag har åkt... Eller det som du tycker bäst om kanske? När jag åkte som mest... Ja, det mesta jag har åkt på en SM-helg, då åkte jag 6 klasser. Så, då körde jag själv 5 klasser och så burkade jag sidovagn. Och det vart ju... Då hann man ju inte... Ja, de körde ju ut hojarna så du drack i barndepån och så bara ut nästa klass och nästa klass och nästa. Och sen under flera år så körde jag 4 klasser här hemma i Sverige. För jag tyckte, fan jag är ändå här, kan jag lika gärna åka. Ja. Och sen så när du kommer ut i EM och VM sen så var det ju 500 framförallt. Jag åkte i EM och VM under många år. Och samtidigt då så körde jag mitt första 24 timmars 82 på Le Mans. Och det var ju liksom, på den tiden körde man på 2 man också. Oj, ja. Och vi hade ju inte fattat vad vi gav oss in på så Vesa och jag och så 5 kompisar åkte ner till Le Mans och skulle köra endurance-VM. På en helt standard 1100 R-Honda. Den kom det året. Den kom. Ska se om vi har en bild på den. Ja, det är CBXen. Den stora 6-cylinder. Men när 1100 kom då så vi hade en fest en nyårsafton och så bara, vi ska åka 1100 bägge två. Ska vi åka och träna någonstans? Vi åker bara. Ja, och så bara kom vi Vesa på det. Liksom druckit några öl. Vi åker till Le Mans och kör 24 timmar. Det är bra träning. Det är bra träning. Ja, visst tyckte jag. Bara dagen efter då så satte vi oss ner. Fan, vi gör det. Ja. Så vi packade min gamla 508 Merca buss och så hade vi en 245 av Volvo med och så åkte vi ner till Le Mans. Och mot fabriksteam och liksom, jag hade aldrig varit på något sånt. Det var ju 100 000 på läktarna. Man kände sig som tjuren Ferdinand liksom bara ut där och så. Vi åkte ju fort och vi hade tur, vi var aldrig kull någon gång. Meckarna, kompisarna då, som var med, de var ju jätteduktiga och tankade och bytte hjul liksom, men vi hade ju ingen ekonomi så vi åkte ju då åkte vi på ett bakdäck som gick 8 timmar och normalt byter du efter 1 timme. Ja. Så vi knattrade på där och när allting var över då var vi 5 på Le Mans. Vi bara liksom, hur gick det till? Det var ju sån där Benny Guldfots-grej liksom. Verkligen. Så, och då blev det ju liksom, det här är ju jäkligt kul för man får åka mycket motorcykel för jag älskar ju det. Så vi höll ju på då
i svenska team. Jag och Peter Sköld körde under massa år ihop och sen tog pengarna slut helt enkelt för det är skitdyrt. Ja, och så åkte jag 500 VM också samtidigt då, så pengarna bara rann iväg. Och så då kom jag in i ett franskt team som tur var. Berätta om, vi missade, jag har en liten rolig bild här, jag har fladdrat runt här, jag ber om ursäkt. Ja, men det är det. Tittare så. Ja, Jag tänkte du måste få berätta lite grann om den här bilden. Det är min flyghjälm. Ja, en zebra. Liksom, ja, det var ju det här Top Gun, det kom ju även till Sverige då, man skulle ha hur fräck man var, hur många timmar man hade flugit på hjälmen, och gärna någon stjärna och sådär. Och så tänkte jag ska göra någonting annorlunda, så då satte jag på en sån här som ungarna har när de åker i skidbacken. Och den är ju, jag flög faktiskt med den i nästan 10 år. Och det var rätt kul faktiskt. Och många tyckte att det var jäkligt barnsligt och en del tyckte det var skitroligt. Och framförallt när du hade elever som skulle flyga med det första gången då, när de såg bara liksom han är människa han också liksom, ja, som kan ta det med ett litet garv liksom. Ja. Så ja, den är god. Men den var inte bara att du var ju tvungen att få den godkänd. Ja, det var Säkmat satte dit åt mig, så då var det helt okej. Så när de andra putsade sina hjälmar så ryktade de in. Ja, ja det var roligt. Jag tänker att vi går vidare lite grann på din... CBXen. Ja, kan du berätta lite grann om den? Den började jag åka 80. Då fick jag prova en sån första gången. Och de tyckte ju då att den var för stor för mig. Men den vägde ju 273 kilo tomvikt en sån här. Och så en bred motor som man la i så den skavde i asfalten. Men jag trivdes på den så det gick jättebra. Det var ju liksom första gången jag körde den, då hamnade jag på pallen och bara med Peter Sköld, Karlskoga med Peter Sköld och Lennart Bäckström, det var ju mina idoler på den tiden. Och det var ju gudar för mig, och där stod ju jag plötsligt bredvid dem. Det var skitjobbigt var det. Jag trodde man skulle vara överlycklig när man stod på pallen, men jag kände mig bara bortkommen liksom, här ska inte jag vara. Du kände dig missplacerad? Ja, verkligen så. Och jag vet när Kranskullan kom liksom, jag hade ju aldrig varit uppe på pallen på såna här grejer liksom. Och Skölden, han var ju stockholmare, så han tittade på och sa, vad fan Lindén, kyssen på truten! Nej, jag ville bara därifrån liksom. Det var skitpinsamt av det, men sen vande man ju sig vid det, och då visste man ju liksom, fan jag har ju varit med dem, då kan jag. Då gick proppen nu liksom, nu jävlar, nu ska vi gå åka liksom. Men du pratade lite innan just det här med ekonomin och att det är dyrt och så. Hur kom du igång egentligen med roadracing i början där? Först, jag var ju och tittade när jag var 16 år, då åkte man ju ner till Anderstorp och så plankar man ju in. Man gjorde faktiskt det. Okay. Och så, det är preskriberat. Det är preskriberat, ja. Och så en sovsäck och så sov under en gran helt enkelt. Okay. För jag hade en 125, jag hade inga pengar. Det var ju, och sen då så började man liksom, fan det där vill jag bara göra. Och så fick jag, min pappa han lånade ut pengar till mig, så jag fick ihop 12 000 kronor. Och då köpte jag genom Åke Ahlqvist då, Bengt Ahlqvist, jag känner ju sonen det. Så fick jag köpa en krockad Moto Guzzi för 12 000. Okej. Och så började jag ju åka med den då. Så, och jag fattade ju ingenting. Liksom. Jag var uppe och tog debutantlicens och sen första racet. Då åkte jag från Hindås i crossstövlar, skinnjeans och knuttejacka. Det var okej på den tiden. Det var det. Och så hade jag nummerplåtarna innanför här. Aha. Och så monterade jag på dem. Och så besiktade in och så åkte jag ut och körde. Och så var det friträning och så var det tidskval. Och sen var det ju race dagen efter. Det trodde inte jag. Jag trodde man gjorde allt på en gång. Okay. Och jag hade inte pengar så jag kunde åka till Hindås och tillbaka. Så fick du sova över det? Jag fick sova på den tiden hade de ytterdass. Så jag satt på ett ytterdass och sov första natten innan min första tävling. Det var så det började? Ja, jag hade ju inga pengar. Det var ju bara, jag ville bara. Ja, du hade viljan. Och sen fick jag låna. De körde stora debutanttävlingen
ihop med VM i Karlskoga. Så Kenny Roberts och de här gubbarna var där. Okej. Och där hade jag fått låna min mammas Saab 99 och ett släp. Och du vet, ligga i baksätet på en sån och sova, det var ju guld. Jämfört med att sitta på ett ytterdass. Ja, gud. Så då var jag liksom, King Kenny Roberts var ju här och jag var ju alldeles under honom tyckte man ju då. Det var ju lite lyxigt. Ja. Men hur gick det då? Alltså... Jo, debutant gick ju jättebra och då blev jag uppklassad så då fick jag ju börja. Och då var Bengt på Ahlqvist, han var ju så schysst och då kom ju Honda 900. Så han hjälpte mig första året. Jag fick låna en hoj av honom. Okej. Och åka med. Ja. Och det gick ju bra och då gick det så pass bra ändå så att då började flygvapnet. De ville ju ha mera folk som sökte till pilotyrket för att om du får 10 man så kanske det är en som passar. Men kan du få 2000 sökande så kanske du har 20 men du behöver 15. Då kunde du plocka russinen och kakan så du fick de bästa. Och det vi håller på med det är ju sånt som unga killar är attraherade. Både motorcykelåkning då och bli pilot. Så vi fick ju in en jäkla massa ansökningar så de gick in som sponsor på mig. Okej, för jag tänker att du alltså, hade ju ändå ett heltidsjobb och sen så tävlar du som det är mycket svårt att få ihop det. Ja, men jag jobbar ju dygnet runt för att kunna vara ledig. Men då, på den tiden då var jag ju bara hemma i Sverige. Så jag var ju hemma i Sverige till 82. Okej. Och sen då, jag åkte det var ju bara 2 race nere i Frankrike, 24 timmar som jag åkte 82. Sen 83 då liksom, nu vill jag ut på riktigt. Så då köpte jag en 500-racer och började åka EM. Var det då du gick till banken och så hej? Nej, det var året efter för den räckte inte till den 500. Nej, så då gick jag till banken 83 på hösten. För då hade jag fått, de sålde bara 19 sådana 500-honder till hela världen. Okay. Och för att få köpa en sån då så måste du då visa att du kunde åka 500 eller att du var en duktig förare, att du hade generalagenten bakom dig och sen var du tvungen att tala om liksom, det här ska jag göra med hojen. Annars fick du den inte. Nej, okej. Och jag hade ju, som tur var då, den här 1100R-grejen vi gjorde ner på Le Mans, då fick jag Honda upp ögonen för mig. Så då liksom, klart Lindén ska få köpa en sån, bara att den kostar ju 264 000. Oh shit. Det var ju bara den lilla detaljen då, 84. Så jag gick ut till banken då i Karlsborg, Skaraborgsbanken, och så frågade jag, kan jag få låna 250 000? Och Conny bankdirektören, jaha, ska du köpa hus? För du fick ett fint hus i Karlsborg för 250. Nej, jag ska köpa en motorcykel. Liksom, finns det så det finns inte så det. Jo, sa det. Den kostar 264 000. Men jag har 14 själv. Kan jag få låna 250? Och han var så schysst så jag fick göra det. Okay, det var ju, men jag fick ju köpa en försäkring då som betalade den om jag slog ihjäl mig. Så jag inte kunde betala den. För annars hade ju banken stått där. Så du fick, så det fick göra lite sådana tricks då. Och sen satte du igång? Sen satte jag igång och började åka. Och jag klickade med den hojen direkt. Och då åkte du utanför? Ja, jag var ju hemma i Sverige för det var ju här jag hade sponsorerna. Så jag var ju tvungen, så jag kunde liksom slänga mig ner så sent som möjligt. Så skulle jag till Italien och första träningen var på fredag. Då åkte man kanske på torsdag morgon och så sträckkörde man ner. Och kom fram död och så bara ut och så körde man och så när racet var klart in med skiten och så bara sträckkörde hem. Och hade du då tur så kunde du jobba 2 dagar. För sen var det en SM-tävling. Och sen var det någonting nere i Spanien helgen efter. Så vi bodde ju på vägarna. Och jag hade ju med mig, jag har haft massa goda kompisar som har varit med mig då, som hjälpt till att köra bussen och några har varit med och meckat. I början hade jag Rulle, en kille från Honda Sverige, en gammal kompis till mig. Han var med väldigt mycket i början. Den som jag hade längst var ju Lappen. Han kallas för Lappen för han var ändå uppe från Söderhamn. Det är ju nästan Lappland. Så han var med mig i 17 år.
Okej. Och nu var han med mig uppe i Fällfors när jag körde lillebilen där uppe. Så jag hoppas han kommer med nu. Han kommer nog med i år. Och vi är med och mekar med bilen, för vi har ju haft ett jäkla kul liv ihop. Ja. Vi har upplevt väldigt mycket. Du har upplevt väldigt, väldigt mycket. Vad var jag funderade på? Men sån här endurance-race, det är som du var inne på tidigare, att du behöver ha en sån, du behöver ha det, alltså det är så mycket runt omkring. Ja. Och det är också stora kostnader. Ja, det är ju... Hur mycket däck går det åt till exempel på? För det var du också inne på. Ja, men när jag var med och åkte, då gjorde jag med 48 däck på ett race. Och i början var ni 2, men sen var ni väl så sen var det 3, ja. Det var bara första året jag åkte, det var 2. Okay. Och sen 8 timmars racerna på Suzuka i Japan, då fick vi bara vara 2 i början också. Okay. Men sen blev det ju 3 man då. Och folk tycker, ja men fan det är väl lugnt. Då är du av hojen i 2 timmar och sen ska du bara köra 1 timme. Men liksom, grejen är ju den att utvecklingen har ju gått framåt, så däcken har ju blivit mycket bättre, bromsarna har blivit bättre. Det är mycket mer pulver i motorerna, så det är ju lika jobbigt att köra ett 24 timmars på 3 som det var på att köra på 2. Okej. Och sen så kräver ju då mycket mer personal, så vi är väl 35 man kanske i teamet för ett race. Och det är stora. Ja, och som förare då liksom, du tränar ju liksom, när säsongen är slut, då tar du 14 dagar. När du då äter du och dricker gott och har det. Och sen så är det dags att börja, det är liksom i slutet av september. 2 veckor off. Sen börjar du träna för nästa år. Ja. Så att du är fit nog för liksom, när du hamnar i utländska team som jag gjorde sen på slutet. Då, det är 100 man som vill ha din plats. Och liksom, åker inte du lika fort sista timmen som du gör första, då säger de bara, du får hem och träna så du är fittare, för att det kan vara avgörande sista timmen. Men om man tänker så här, som nu som är du född och uppvuxen här i Sverige, hade du med den talangen som du ändå har varit uppvuxen i Italien? Alltså... Då hade jag inte varit i flygvapnet. Nej, men då hade jag ju, herregud vilken skillnad det hade varit. Oj. Och få liksom en helt annan uppbackning. Ja, det hade du ju fått. Och det var ju så liksom, det var ju som när Sköld och jag inte hade pengar längre att köra 24 timmars. Det var ju, pengarna var slut 88. Det gick inte längre. Nej. Och då hade jag ju redan kontakter från Metzler i Tyskland, så de hjälpte mig in i ett franskt team. Där hade ju du inte kommit in som svensk om inte de hade hjälpt mig in. Nej, okay. Och där gick det ju jättebra, så jag var ju ihop med dem i 10 år. Okay. Och det var liksom, jag var den som var kvar längst i teamet, för det kom och gick folk. Funderar på om vi har någon bild på någon motorcykel som du körde då? Nej, det där är nej, vi har ingen från Motorsport kommer nu. Men då, så jag körde med dem i 10 år. Och sen så började jag åka med ett engelskt team som heter Phase One. Som är världens bästa privatteam. Och där hade jag ju bara liksom, de frågade mig, för jag hängde ju mycket hos dem, för de pratade engelska. Det var ju ingen depå som pratade svenska. Nej, det är klart. Och fransmännen liksom, de pratar ju bara engelska under tortyr, en fransman. Så det var ju bara liksom, så jag hängde mycket hos engelsmännen. Och sen så blev det liksom, de märkte att jag kunde åka fort. Så då frågade de liksom, kan du köra på Suzuka med en av våra killar? Ja, så jag, varför inte liksom. Så jag frågade Pierre då, som var chef för fransmännen, är det okej om jag åker med dem? Ja, det är inga, vi ska inte dit. Så då åkte jag med Russell, och sen så skulle vi köra Oschersleben några veckor senare, och dit skulle inte fransmännen heller. Så då frågade jag Pierre, är det okej om jag åker med dem? Ja. Hade problem, sa han. Det var inga problem. Det var inga no hard feelings. Nej, och sen då så gick det ju skitbra direkt med engelsmännen. Och det var ju så mycket enklare att prata med dem och allt det där.
Så då erbjöd Russell mig att jag skulle åka en hel säsong med dem. Och då fick jag ju ringa till PRO. Han var ju som en pappa för mig. Det är alltså fantastiskt. Tyvärr så dog han i coviden. Men det var en sån där, jag älskar honom. Ja. Och vi ringde till varandra varje jul. Även efter jag hade slutat hos honom. Varje jul, och så var min franska skitdålig. Men han visste vad jag kunde, så vi gick runt orden i telefon så här. Okej, Så vi kunde ni ändå ändå förstå varandra liksom. Så då började jag hos Russell och så körde jag där. 99 körde jag några race. 2000 då var jag fulltid hos Russell. Och då bara klickade allting. Jag hade Stefan Martins, en belgare som är skitduktig. Och Warwick Noland, en kille från Australien som var nybörjare då lite grann. Men han i enduransen, han hade kört något år bara. Och vi tre klickade ihop, så det var liksom aldrig några problem. Inställningarna på hojarna, det liksom... Det funkar. Ja, vi funkar så bra ihop. Och så hade vi världens bästa team runt omkring oss. Ja. Ja, jag förstår att tiden betyder mycket. Men om du skulle välja mellan 4-takt och 2-takt, har du någon favorit hoj där? Eller är det olika? Du har en bild på den. Det finaste jag har kört faktiskt. Den. Ja. Jag körde den för DNL Ducati i tyska Pro Superbike några race. Och det är en fullfabriks Ducati. Den fanns både 955 och 995. 2 olika cylindervolymer. Och jag gillar 955 mest. Jag åkte på 10-delen lika fort med dem. Okay. Men 955 var livligare i motorn, för den var lite mindre. Den var ju skitkul att köra. Så hade vi ett görbra team runt omkring oss. Med en datalogkille, Harald, som liksom, vi connectade så bra så vi kunde prata verkligen med varandra. Och man kunde komma och säga, Harald, mellan de två svängarna, liksom, när jag ger på gas, första femtedelen på gasen, då känns den lite lean. Jag skulle vilja ha lite mer. Då gick han bara in i datorn så här. Så bara, fixar han det. Ja, det stämmer. Han kunde läsa ut. Du har fan rätt. Vad vill du ha? 3 eller 5%? Ja, kan jag få 3% i den här precis när jag gör det här? Ja. La han in det, så åkte man ut så bara, fan, kan vi putta på 2 till? Ja. Och sen, så vi connectade så jäkla bra. Men det var ju skrothögar att köra egentligen. För det var ju fullfabriksgrej. Så första gången jag åkte en sån här så frågade jag. Då sa de, du har en ny motor i den. Jaha, hur kör man in en sån? Det gör man inte. Man bara kör. Det är ingen idé. För den kommer inte hålla ändå. Nej, okej. Jag tror de gick 35 mil en sån motor. Sen var det ner till fabriken och renovera den. Åh, fasen. Så det hade jag ju aldrig haft råd att ha en sån. Herregud. Nej. Men det var väl... Sen om man säger en 2-takts 500, det är ju hysteriska grejer att köra. Ja, det är det faktiskt. Och det är den hojen som jag har åkt fortast på. För jag var borta på Nordirland och körde på Northwest 200. Där hade jag drevat den till 321 på 6an. Mellan stenmurarna. Och den varvade ut. Okay. Och det är fort. Det är fort. Men Men apropå stenmurar och så, då kommer mina tankar automatiskt att gå till Isle of Man som du ju faktiskt har kört och dessutom hamnar på pallen om jag har förstått rätt. Ja. Alltså, det måste ju vara helt insane att köra det. Ja, men, om man säger så här, jag har ju fått väldigt mycket från mitt jobb. Det här att du ska planera och tänka och liksom worst case scenario och ha en plan B. Om man säger, jag hoppade av en hoj redan 82 nere på Anderstorp när jag inte hade några bromsar. Hade jag åkt med där ut, då hade jag slått ihjäl mig. Okej, du hoppar av i farten? Ja, jag hoppade av över 200. Oj, shit. Ja. Men det är ju för att jag hade tänkt det scenariot innan. Vad gör jag om jag blir av med bromsarna här? Du hade gått banan och så hade du liksom tänkt igenom olika scenarier. Och liksom gått ut och kollat liksom, här är det så det går att köra. Och sen går du ännu längre bort så jag kommer ju ända hit bort. Fan, det är ett stort dike där. Det går ju inte liksom. Och så mycket sånt. Och det var när jag skulle till Isle of Man då första gången. Jag kände bröderna Joey och Robert Dunlop. Och då berättade Robban det att fan, Joey han har en ombordkamerafilm. Ja, just det. Och det fanns ju inte.
Nej. Det var ju en sån här stor VHS han hade åkt runt med. Ja. Så jag fick en kopia av den och den finns ju inte någonstans i världen idag. Nej. Så då satte jag mig och tänkte ska jag åka dit liksom. Det är ju farligt alltså. Det är många som går åt det. Ja, de 2 åren när jag var där gick det åt 5 varje år. Ja. Så det var det 2 år? Ja, och jag tänkte jag ska fan göra det här på rätt sätt. Så jag satt hemma med den här filmen och så började man från starten och så satt man där och så åkte man ner för Bray Hill och så var det skymt och så bara åkte man och kollade. Ja, det här går att åka fullt. Då backar man tillbaka igen och så här går att åka fullt och sen kom man fram till nästa ställe. Då åkte man fram och tittade. Jävlar, då måste man börja bromsa där. Och hur ska jag veta det? För det är ju 62 kilometer. Då backar man tillbaka och så. Ja, men där är ett grindhål som ser ut så här. Då måste jag bromsa. Och när jag kommer fram till den här kåken som har en gul gavel. Och det menar du att du kommer ihåg det när du väl satt på men 200 blad? Ja, men liksom, jag gjorde ju det här så jag lärde mig bit för bit. Ja. Och så körde jag tillbaka och repetera. Och sen när jag kunde hela banan. Då satt jag körde 3 varv varje kväll. Säkert i 100 dagar framför tvn. Bara låste in mig. Så kom jag dit och så. Där är ju träning på morgon och kväll då. En hel vecka. Och första får du åka ut med en Marshall som för de hade ju ingen aning om vad jag hade gjort. Nej. Så jag åkte ut med en Marshall och sen sa nu kan du åka några träningsvarv själv. Så då åkte jag ju 3 varv själv. Och då tog de in mig efteråt. Bara liksom, vad håller du på med? Du kommer slå ihjäl dig. Okej. Så här åker man inte när man nybörjar det här. Nej, men så berättade jag liksom, jag har gjort så här. Ja, okej, men så här. De var lite så här oroliga för att det skulle gå lite visst, väl. För det är väl många som kanske kommer dit och gasar. Ja, och inte vet vad de gör och tappar liksom, de har inte en aning om vad de är till slut. Nej. Men det där är ju också så här som du var inne på tidigare, att du har nog mycket från ditt jobb. Jo, hur du planerar. Planera och förbereda och faktiskt, verkligen fokusera. Jo, men du gör ju det. Och där åkte jag ju då 6 varv med 500 och sen var det 2 timmar så hoppade jag på nästa hoj och körde 3 varv till. Så det blev 52 mil den dagen. Oj, ja. Och då är man rätt så pantad i huvudet efteråt faktiskt. Och så hur brett är det mellan de här stenarna? Ja, man upplever att det är så när du åker 300. Ja, då är det sugrörsseende. Ja. Men jag råkade ut för det sista gången, eller andra gången. Då åkte jag sista racet då körde jag med 500 och den var svår där för den flög ju överallt där inte andra hojarna för den var ju så lätt och så gick den så mycket fortare. Och då var det en kille som jag låg och jagade från start liksom och efter 2 varv så fick man tanka 500. Och han låg liksom så pass före mig så jag såg honom på den långa raken men jag kom aldrig åt honom. Så jag bara låg där och åkte och så sista varvet då i ett krokigt parti ut efter en bäck och så var det berg på ena sidan. Där kom jag ikapp honom väldigt fort och jag bara tänkte. Vad har det hänt? Jag blev så här liksom, det är något skumt på honom så jag backade av. Och precis när jag gjorde det då slog han i en stenmur. Och sen in i berget och sen var det ju delar och grejer och jag bara insåg fan jag backade inte tillräckligt. Och jag bara liksom bromsade så mycket det gick och så såg jag killen när han låg och rullade framför mig och så till slut så låg han och kanade så här så bara jag får klippa benen på honom för annars så det fanns inte utrymme och inte tid heller. Nej. Så jag siktade på hans ben och så precis jag kan varit 10 meter ifrån honom. Då fick jag ögonkontakt och drog han in benen så jag klarade mig. Och bara liksom vilken puls. Och då är det bara liksom glöm det. Nu är det nästa sväng. Så du kan inte sitta och tänka på det för då åker du av också. Så då var det bara släpp det och så nästa och så fortsatte jag. Och det är det snabbaste varvet jag någonsin har åkt där. Sen hittade du honom sen? Ja, jag hittade killen sen så frågade jag vad hände egentligen? Ja, sen, jag var så mentalt trött. Så jag visste inte vad jag var riktigt. Och slog inte av tillräckligt. Så han gjorde det här misstaget
Och det är... Det håller du inte skärpan uppe hela tiden så blir det skit. Det finns inga marginaler. Nej, tyvärr. Och för jag kan tänka mig, du har ju säkert kraschat minst 200 gånger. Tyvärr. Och har du någon så här, den här kraschen kommer jag verkligen ihåg. De är ju rätt okej. Det är värre de du inte kommer ihåg. Ja, när du har slagit dig så du vaknar upp och inte vet var du är. Har det varit många sådana? Nej, jag har haft 3 sådana totalt. Okej. Och det är ju otäckt när du inte vet var du är och du vet inte ens vilket land du är. Nej. Det är liksom, då är du rätt borta. Och du behöver inte slå i huvudet för att du ska bli så borta. Utan det räcker att kroppen får en sån smäll så den stänger av. Och det har jag ju råkat ut för. Men sen har det ju varit grejer ibland när man bara, nu är det färdigt. Du hinner tänka innan? Ja, det här. Ja. Och jag gjorde i isracing gjorde jag en sån faktiskt. Okej. Det var rätt kul egentligen. Det blev dumt. Vi var, då bodde jag i Mölltorp i Karlsborg. Och så var ju aktiva i isracing och det var ju skitkul. Ett gott gäng. Och så Kyrksjön en dag så plogade vi massa banor. För vi tänkte nu imorgon då har vi flera banor som vi kan åka på. Nu ska det laddas. Och vi gjorde väl 3 banor tror jag. Dagen efter ut första banan liksom. Bara ladda. Och in i första svängen så gick jag på ett bakhjul på insidan så jag tippade och ut i snövallen. Bara det hade varit tö när vi gjorde den så den hade frusit. Aj, så det var hårt. Så jag drog ju med bröstkorgen före rätt in och jag hörde ju hur det krasade. Och så bara ingen luft. Och jag bara låg där. Och folk kom ju fram och jag bara liksom blås ut lungorna. Och det var ju ingen som fattade. Nej. Så du slocknar ju. Men det är ju så när du slår luften ur dig. Blir du medvetslös, då startar ju kroppen av sig själv. Ja, du kommer av sig själv. Ja, okay. Så jag vaknade ju upp där och bara, liksom, det gjorde ju ont. Jävlar alltså. Ja. Men vi hade ju 3 banor så jag gick och satte mig. Jag gick och satte mig i bussen en stund och så bara, fan nu måste jag åka. Så åkte jag, men det gick inte. Så åkte jag in och då hade jag, bröstkorgen var ju helt lös och så hade jag spräckt bröstbenet. Så då fick jag ju halvsitta och sova i nästan 3 veckor. För så fort jag la mig ner då trillade jag ner på lungorna. Ja, så det var då gick det inte att andas. Görjobbigt. Men då trodde jag faktiskt när jag hörde det krasade och så inte fick någon luft så bara fuck, ska jag ligga på Kyrksjön och dö? Det var ingen bra dag. Nej, men jag var så besviken var jag. Bara tänkte liksom jag har gjort så mycket och så det här. Men det kändes fånigt. Ja. Men du kör ingen roadracing idag längre? Nej. Och inga sådana här kurser för glada amatörer och så? Jag körde Men du har varit instruktör? Eller? Nej, jag har hjälpt lite folk. Ja. Jag hade ju ett juniorteam under flera år som blev riktigt bra, flera av dem. Ja, för jag har fått flera stycken som har skrivit att du, som många människor som har tränat med dig, som beskriver hur fokuserad och engagerad du är och liksom vad den här glädjen i att hjälpa andra kommer ifrån. Men det är ju glädje att hjälpa andra. Och jag hade ju ett juniorteam, där hade jag mina 2 söner och så hade jag ju då 3 eller 4 yngre killar till då som man hjälpte. Och liksom när de åkte då, till och med 600 kom de upp i och åkte. Och så sa jag till dem, särskilt en av killarna, sa du kan vinna ett 600-race men du bromsar alldeles för tidigt. Han bara tittade, nej det gör jag inte alls. du fattar inte. Du, sa jag, nu på lunchrasten ska vi se om vi kan få låna banan. Så sätter du dig bak på min 1000-kubikare med slicks. Och sen åkte vi. Och när vi kom in efteråt så var han bara så här, jag trodde jag skulle dö. Och vadå? Där jag bromsar med min 600 lägger du i nästa växel med en 1000-kubikare med skjuts på. Ja. Sen åkte han ut och då åkte han över 1 sekund fortare. För då hade han förstått att det gick. Och det var likadant när man
satt med småkillarna då liksom, de var duktiga men de hade inte det sista lilla. Så satt man där och så ritade man, jag har sett dig i den här svängen. Om du provar att åka så här och så istället. Får du med dig mer fart ut, prova det. Och så åkte de ut och så kanske de åkte en halv sekund fortare. Och då kommer de in liksom, vad kan du lära mig mer? Och då gjorde de det. Och likadant, man justerar till hojarna för dem. Jag kunde ju sätta mig på en hoj och åka ut och så bara, nej men så här är inte bra. Ja. Och sen, den som har blivit bäst är ju Kristoffer Bergman. Han har ju kört VM och sånt. Han var ju med i juniorteamet. Och Stensmo vann väl något SM och vi har ju flera som blev bra av det här gänget. Och det är ju skitkul och sen, man hjälper ju alla liksom. Det ska man göra, herregud. Så, och är det så att de är även konkurrenter liksom. Ja men fan, det är där ute vi ska göra upp om det. Ja, men precis. Det är inte den som kan mest på det här utan nu hjälps vi åt och sen jävla kör vi där ute. Ja. Det är fair play tycker jag. Precis. Jag funderar på, och vi skulle faktiskt behöva, vi skulle kunna sitta här hela kvällen och prata för det finns så många intressanta historier, men vi skulle behöva wrappa ihop det lite grann. Och då tänker jag på när du som slutade på flygvapnet. För du flög ju mycket längre i Gripen än vad många andra har gjort. Blev väldigt länge. Ja. Hur var din sista dag? Den var häftig. Ja. Riktigt häftig för då jag hade varit på semester i Turkiet med familjen och kommer hem på torsdag och då säger de division är ute på Gotland. Du ska dit på fredag. Okay. Ja men fan, det är min sista arbetsdag. Ja. Du ska dit. Vi hämtar dig med en SK60 så gjorde de det. Och så flög jag 4 pass den dagen. 4 pass? Ja, ihop med gänget. Och på Gripen då? Eller? Ja, med Gripen. Ja. Och sista passet jag flög då ledde jag en 6-grupp. Och så kom vi ut till sektorn och så när vi skiftade över till stridsledningen då som håller i en ute i en sektor. Så sa de det, nu kommer någonting annorlunda här. Så spelar de For Those About to Rock, We Salute You med AC/DC. Hela passet. Inga tal, nej. Så det passet och sen avslutningen då. När man landade ner då var det ju jäkla påslag alltså. Med brandbilarna stod och sprutade vatten. Och, teknikerna hade varit inne och lackat en stege så jag fick en guldstege och kliva ut på. Ja, det var prispall och jösses. Det var en upplevelse. Det var skrattblandad gråt hela kvällen, faktiskt. Hur kändes det då liksom att lämna den där liksom, familjen som det faktiskt... Ja, men jag har ju kontakt med dem fortfarande. Har ni träffas regelbundet? Ja, inte regelbundet, nej. Men ibland så... Ja, men nu får du fan komma in och så åker man in. Men nu har det ju blivit så, det är ju 12 år sedan jag slutade, 13 nästan. Och då är det så mycket nya, men... De vet ju vem man är ändå. För man har ju... Du var väl instruktör ganska länge också? Jag flög ju... Dels så var jag med och skolade in de första svenska gängerna på Gripen. Och sen blev det ju utlänningar. Så jag har skolat in tjecker, ungrare, thailändare. Ja, det var de som gillade den där hjälmen. De tyckte den var god. Ja. Nej, men så jag har ju varit med länge och alla vet vem Kapten Zebra är naturligtvis. Det är lite utmärkande och sen har jag väl inte alltid varit rumsren kanske, men jag har alltid kommit undan och klarat mig. Det känns inte som en typisk militär. Nej, men det är inte många piloter faktiskt. Det är inte det? Nej, de är lite mer... De har inte tid med det riktigt. De fokuserar på att bli bra på det som vi behöver. Sen om du har en knapp öppen eller glömt att ta på dig mössan, det är väl inte hela världen kanske. Det är viktigare att du är bra på det du ska göra. Vi ska kika lite grann här i chatten vad vi har för frågor. Vi kan ta in lite, ska se bara så att jag får fram den här. Så att, om ni har skrivit några frågor. Det är ingen som har vågat kanske. Det finns inga dumma frågor. Det finns bara dumma svar.
Så är det ju faktiskt. Så är det lite faktiskt, ja. Jag kan faktiskt inte se några frågor i chatten. Vad Men så- blyga de är. Ja, jag Du hoppas kan, att... du kan ha suttit och snackat helt i onödan och inget har gått ut. Nej, jo då, det har jag. Men så har ni frågor nu ska vi se. Gå till, jo, men det är kanske jag som inte... Där ska vi se här. Jo, det är Anders Vargön som säger att vi träffas en gång på Gelleråsen. Jag måste flytta här så att jag... Nej, nu tappade jag den. Vilken jobbig chatt. Nej, det här var ju inte roligt. Medan du letar springer jag och hämtar lite snus. Ja, men gör det här så ska jag leta fram det. Peter is king, är det någon som skriver här. Det är väl Dennis. Jag försöker få fram... Vad jobbig han var, chatten. Inte i onödan. Hur var det med sultankappatet? Den kan du ju berätta lite grann om. Nej. Jag har ingen... Nej, jag får inte fram... Fint med en chatt när man inte kan få... Ja, Det är väldigt mycket i chatten här. ja, vad bra det Men går. jag ser... Nej, det gör ju inte det. Du ser ju själv. Det är inte Ja. lätt att hitta dem. Herregud. Nej, vad tråkigt. Jag kan inte hjälpa dig med datorn för jag Nej. är värdelös på det där. Här ska vi se. Har ni en bild på MC målad med flygvapnet? Nej, det har vi nog inte som vi kan lägga in tyvärr. Nej, och nu kommer Oj, det. nu Nu jäklar. jäklar. Nu Vad får tycker det. du om Stigefält? Det är snälla pojkar. Fick du radarlås på en SR? 71, nej, det har inte jag gjort. Nej. Åh herregud. Nu Utifrån... Det går för fort här. nu får du visa att du... Sultankapacitet. Sultankapacitet var det. Hur är det egentligen? Utifrån din erfarenhet, vilken motorcykelplattform tycker du idag ger bäst balans mellan körglädje, driftsäkerhet och långsiktigt ägande och varför? Jösses, det var en svår fråga. Ja. För jag åker inte på vägen något att tala om. Det är bara när jag är med Lasse nere i Spanien, när jag är där nere och är guide. Men innan dess så, jag åkte i princip aldrig hoj på Nej, vägen. du har bara varit hemma. För att jag insåg att jag ska inte vara på vägen. Har du lyckats att skrapa knä med CBXen? Eller var det... Ja, herregud, det gjorde jag. Ja. Och när vi var på Svista, vad var det? 2008 tror jag. Gamla Superbike-gänget. Då hade jag en CBX och åkte på. Och det skinnstället som jag hade när jag tävlade med CBXen. 80 då. Och tänkte mig inte för att börja åka. Det blev ju överambitiöst och glädje att åka även med en sån som var helt original med jättefin var den. Och då började man ju åka med knäskrap. Och på den tiden hade vi inga knäpuckar utan man tejpade visir och sånt. Aha. Så när jag kom in då hade jag hål på bägge knäna så det blödde. För då hade jag varit i med knäna när vi skulle köra uppvisning för det var ju skitkul. Nu ska vi se. Vanligaste misstaget som lett till oh shit moments. Vanligast andras misstag faktiskt. Misstag, ja. Och hur högt har du flugit med Viggen? Frågar en F7-tekniker född 93. Ja, jag har varit uppe på 13 000 tror jag. Det är väl där man inte får flyga egentligen med dem. Men vad är det för fart man kör? Är det Mach 2 eller vad heter det? Ja, men det är ju... Det är ingen fartkänsla när du ligger och åker överljud på hög höjd. Nej, det är klart. Du bara ser att du förflyttar dig väldigt fort. Du behöver vara på låg höjd. Ja, du ska vara låg. För att ha några referenspunkter. Ja, det är det häftigaste att flyga riktigt lågt och fort. Vad händer om du skulle nysa? Det händer ingenting. Det gör inte det? Nej. För det måste ju hända att man nyser. Ja. Men det värsta som kan hända då det är ju om du har visirerna nere att det läcker ut så de immar igen. Ja. Men annars är det är ingen fara. Jag vet någon som provar en sån här simulator och klarar av att flyga med i simulatorn under Ölandsbron. Alltså rent, är det möjligt att göra det? Piece of cake. Är det piece of cake att flyga under Ölandsbron?
Ja. Men vi får inte göra det. Man får inte göra det, men det går att göra det. Ja, herregud, det är görenkelt. Ja. För den är ju så hög och förut så fick vi ju faktiskt åka på 10 meter över hav. Det var lagligt. Okej. Så du hade kunnat köra under den och ändå haft space, men du får inte flyga under broar. Nej. Varför Så. får man inte det för? Vad tror du de tänker som står där uppe? Om du flyger under? Ja. Nej, det är klart. Det- Men vad var det jag funderade på? Nej, det tappar jag. Men du har nog missat massa frågor, va? Eller klarar du inte av att scrolla fram dem? Jag hittar inte... Men det var ju Det var ingen ingen sultankapacitet. Dagens racinghojar mer eller mindre svårkörda? Jag har faktiskt kört sådana moderna hojar med traction-kontroll och ABS-bromsar och sånt. Och jag känner mig jäkligt osäker bara. Okej. För det är inte jag som bestämmer längre. Nej. Det är görläskigt det om du är old school liksom. Och man går ut med en sväng med en 1000 kubikare och den börjar kana lite och så ser man liksom, fan jag skulle behöva sladda lite till. Och så gör du det och så går traction-kontrollen in. Och då är det bara liksom, vad fan det är inte jag som bestämmer. Men de som är vana vid det och litar på det, de åker mycket bekvämare. Du får ju inte de highsiderna som vi fick förr i tiden. Nej, det är en van sak. Ja, visst. Men det är ju så här att då ska du behöva lita på den killen som programmerar också. Ja, så är det ännu en Ja, men liksom, till, eller? har han programmerat att jag kan åka 200 med fullt nedlägg i en sväng. Men har han gjort bort sig, det är inte han som slår sig. Nej. Det är jag. Ja. Och därför så, jag slutade ju åka i VM 2001. Och det gjorde jag bara för att mina knän var så dåliga så jag kunde knappt gå. Okej. Och sen så 2010 ringde Russell mig igen. Och vi har börjat åka Classic Endurance nu. Utan liksom inga hjälpmedel, ingenting. Men då var det bara 4 timmars tävlingar. Ja. Så frågade han om jag kunde tänka mig det. Så då började jag åka igen. När slutade du med det? Förra året. Det var förra året? Sista. Och jag hade ju sån tur så när coviden kom, då hade jag så ont i knäna igen. Så då bytte du? Ja, jag kunde inte sova för det glappade så mycket. Och gick jag i skogen, liksom, nedförsbackar, då fick jag vända och backa ner. Så då var det liksom färdigt. Och då kom ju coviden och i den vevan så hann jag byta bägge knäna. Perfekt men sen, ändå. ja, det var vältajmat var det. Men sen att få igång dem då. De flesta säger att de är nöjda när de får 90 grader. För det är ju vad du behöver normalt. Men jag behövde 125 grader. Ja, det är klart. För att kunna jobba ordentligt. Ja. Så jag har ju legat så här och så hängt 10 kilos tyngder i. Och så de böjer sig mer och mer och mer tills du bara, nu går det inte. Så ligger man och lipar på golvet och så tar du nästa så höll du på så. Ja. Så, och det som det funkar att göra så? Ja, de tål uppåt 140 grader. Det är bara hur mycket du kan pina dig. Så när jag började åka igen, första gången då var jag nere på Assen. Och då liksom, det gick inte. Då fick vi höja sadeln. Och vi höjde 25 millimeter och det blir ju mycket. Det slutade med att vi höjde 75 millimeter höjde vi sadeln. Så då kunde jag ju sitta bekvämt och då kunde jag bromsa ordentligt. För när du bromsar och åker framåt lite och ligger du på gränsen då böjer du knäna. Ja, så jag i början innan vi höjde sadeln ordentligt då satt jag och skrek i inbromsningar. Det gjorde så jäkla ont. Aj. Och så höjde vi sadeln, då kunde jag ju åka igen. Men plötsligt då stämde ju ingenting. För när jag la ner, då satt jag ju så mycket högre. Så då kanade ju hjulen iväg. Ja, det var en helt annan. Och sen så hade jag ju inte styrka i knäna så jag kunde rädda det. Nej. Så det höll ju på att gå åt skogen. Och den helgen, jag tror jag kraschade i pitlane 2 gånger och 3 gånger i depån. För jag nådde ju inte ner. Nej. För det blev så högt. Och så när jag
väl fick ner en fot och då lutade den så mycket och så var jag så klen i knäna. Så då bara trillade jag. Så de fick ju stå och ta emot mig för när jag kom in. Och så bara så här. Men åka kunde jag ju. Ja. Det gick ju att åka fort men inte köra sakta i depån. Perfekt. Nu ska vi se här. Nej, det försvann. Samlar ni talbar under Viggens vingar? Är det någon som har frågat? Några gjorde det. Några gjorde det. Jag har aldrig gjort det. Nej. Jag har haft tur. Nu ska vi se. Vi träffades en gång på Gällivare Autoton, fick man se dig och själv tävla och hälsa på i FI-bussen. Det var tillsammans med din farsa och farsan som var kompisar och grannar i Torslanda. Anders Vargön, ett härligt minne. Jaha. Nu hann jag läsa innan den fladdrar förbi här. Kan du inte stoppa det här? Nej, det är ju jäkla... det är ju helt hopplöst. Du har ju jäkla massa frågor. Ja, det är ju det. Men Går det att slåa ner han på något sätt? om du måste välja mellan Yamaha R1 eller Kawasaki S1000R eller Z1000R. Då hade jag inte valt någon av dem. Nej, okej. Alltså, jag är elak. Hej. Det är ju häftiga hojar men de ska man ha på bana i så fall. Vilken svensk blir vår nya roadracingstjärna internationellt? Tror du? Det vet jag inte, men vi har många killar som är på gång faktiskt. Och blir jättebra. Det är bara att problemet är att det finns inte pengar så de kan hålla på. Nej. Vi är för litet land helt enkelt. Och har halva året, nej, då måste du måste ner till Spanien. Du måste ner till Spanien helt enkelt. Precis. Så är det och då kostar det pengar. Tyvärr. Nu ska vi se. Hade jag varit skitrik så hade jag sponsrat någon ung kille och varit med ute. För jag har ju varit ute så många år så. Men tyvärr. Har du en favoritbana? Jag har många. Ja. Brands Hatch, Suzuka, framförallt Spa, Francorchamps. Där dansar man med motorcykeln och så går det snuskigt fort. Nu ska vi se här. Utifrån din... Nej, den har vi frågat. Toppen, tack för en fin berättelse. Nu har jag fått lite koll på frågorna här. Det är det. Ingen fråga med stort tack. Hur kändes det att börja köra igen efter en rejäl marksyning? Inga problem. Inga problem. För att vet du varför du har åkt i kull? Då är det inga problem. Nej. Då tänker man bara, det där ska jag inte göra om. Och många gånger när man har åkt i kull och slagit sig sådär lagom, då skärper man sig ännu mer faktiskt. Ja. Och bara liksom, jävlar, jag gjorde bort mig där. Och många gånger är det ju, ja, det har blivit en förändring på banan eller någon som ställer till det oftast. Så det blir dumt helt enkelt. Det var mycket mer när jag var yngre. Då var det ju att vilja men inte kunna. Och det finns ju två sätt att lära sig på. Det är att ta det lugnt och så utvecklas. Ja. Och jag hade inte tid. Så det Nej, blev det var för ju bråttom. väldigt mycket krascher i början. Ja. Det är bara att erkänna. Kommer du att jobba som kommentator någonting under SM 2026? Nej. Men du gjorde det väl en period där? Jo, det höll jag på med under en period. Men nu har jag ju börjat åka den här lilla Legend-bilen. Och det är liksom, där är allt fokus på den just nu. Och jag är ju nybörjare där så att... Men det går bättre och bättre för varje gång jag är ute och kör. Men det måste väl ändå vara härligt att få vara lite nybörjare på någonting? Ja, Alltså, bara det att man vill ju inte vara, man vill ju hänga med de snabba killarna. Ja. Så då får man ju åka och träna. Och har man i min ålder liksom, du får ju en väldigt flack inlärningskurva ju äldre man blir. Ja. så nej, jag håller på att kämpa med det här. Jag tycker det är skitkul. Ja. Och så slår du det inte. Nej. Nu har du någonting där på gång. Bästa touren har ju för landsväg runt 1000 cc enligt dig. Han har haft en... Jag skulle åka på en sån som vi åker nere i Spanien. En BMW 1300. Det är... En GS då? Ja, herregud vilka hojar det är. Och de nya med automatlåda. Det trodde jag aldrig jag skulle gilla. Nej. Herregud. Gillar du det? Ja. Jaha. Och du kan ju växla själv och göra vad du vill med den. Och sen så skiter i växlarna när du inte känner det. Okej. Vi sa det, vi stod... Fan, när vi åkte från Valencia nu i höstas. Då är det ju 100 000 där. Och det är ju köer så du... Och bara stå i en kö så här.
och inte behöva hålla inne kopplingen. Nej. Du bara stannar och så... Det blir som lite recluse nästan. Ja, det var sjukt bra. Och sen en sån går upp i bergen. Det går att åka sjukt med en sån alltså. De är riktigt fina. Men sen skulle man ha en hoj här hemma i Sverige och åka kortare distanser och ha roligt, liksom en bushoj, då är Yamaha MT-09. Ja, den är fin. Den är skitrolig motorcykel. Och den liksom, du ligger ju inte som du gör med en kåpförsedd hoj och åker 200 liksom, för det är för jobbigt med en sån. Utan du ligger och åker. Men det är mycket hopp och lek. Ja, den är ju, vi har ju såna, vi kör Yamaha-event nere i Spanien. Och då är jag guide där nere, då ser jag alltid till så jag får en sån. För du tycker den är rolig? Ja, jag älskar ju den. Ja. Den är skitkul, den hojen. Kul. Riktigt mysig är den faktiskt. Ja, och väldigt lättkörd och välbalanserad. Ja, och det går där uppe i bergen, när du hittar där, du kan åka så du skäms alltså. Det är dökigt. När du åker fort. Ja, man får ju bara liksom ta det lugnt när man kör om folk och sådär och trafik och sånt. Men när man släpper på då är det är fantastiska hojar det. Vad har du för bästa varvtid på Anderstorp? Herregud, jag har inte åkt där sedan Jesus gick i kortbyxor, tror jag. Men... Gjorde han verkligen det? Ja, jag tror det. Okej. Det var väl varmt där nere någon gång då med. Det var 17 har jag åkt. Nej, jag vet inte. Men jag åkte ju... Jag var ju väldigt snabb 89-90 då när jag åkte i VM. I förhållande till de grabbarna som var med då. Då gick det ju fort. På riktigt. Här har vi en fråga. Så, har jag drömt eller lyfte Feddert ut CBXen från baklyften och släppte ner den på backen i Gelleråsen? Nej, det gjorde han inte. Men han lyfte upp framhjulet själv och så fick någon hålla balansen. Sen lyfte han bak. Han var ju grymt stark. Okej. Och världens godaste kille. Superkille var det. Ska se om jag kan hitta han var helt underbar att umgås med. Där. Den har vi svarat på. Du skulle haft en mus som du kunde scrolla lite fint på. Men vi har inte haft så många som har varit med och skrivit i chatten nu där. Ska vi se här. Go to last message säger han här, men det kommer inte till last message. Go to last, go to second last. Och sen kan vi beta av det upp igen. Jag tror att vi har fått med de flesta i alla fall. Om vi inte har det så får jag be om ursäkt för att vi inte har tekniken med oss riktigt. Men det var jätteroligt. Och som sagt var, vi skulle kunna sitta här hela kvällen och prata. Men... vi får hoppas att de som har lyssnat har haft kul. Ja, det hoppas vi verkligen. Och tusen tack för att ni har varit med oss här ikväll. Den här sändningen kommer att läggas upp på allaboutbikes.se för våra prenumeranter att titta på i efterhand. Och du finns ju tillgänglig som att komma och föreläsa. Du håller föreläsare och sånt. Jag gör mycket sånt. Ja, och då kan man hitta dig på du har en hemsida. Lindrace. Lindrace.se då. Ja, så går man in där så kan man kontakta dig den vägen. Så tar Micke hand om dem och så skickar han det till mig sen och så kontaktar jag folk efteråt. Ja. Så jag är ute en hel del och gör det där. Och det är ju både för företag, om det är någonting som inte funkar då kan man sätta sig ner och klura ut hur ska man gå runt det här. Och då vill det ju till att börja jäkligt roligt. Så de lyssnar på en och inte vill missa någonting. Då kan man väva in budskapen av vad som är allvarligt också. Exakt. Eller också kör man bara för att det ska vara, folk ska skratta och ha roligt. Ja, och lyssna på en fantastisk historia. Vilket liv, mycket fart, mycket fokus. Om du skulle göra om du hade möjlighet liksom att välja igen från början, hade du valt samma med facit i hand? Ja, jag kan säga så här, jag har ju varit skitfattig under lång tid.
Och Eva har fått åka i gamla skrotbilar och vi har varit glada om de har gått igenom besiktningen. Och så sitter man på med en Honda för 250 000 liksom. Så, som vad ett hus var värt. Ja. Och sen när man har varit nere igen och då förr i tiden, vi hade ju inga mobiltelefoner, vi hade ju inga kreditkort, ingenting. Så ibland jag åkte alltså ner till Spanien och vet att kvalar inte jag in i den här VM-tävlingen, då kommer jag inte hem. Okej. Och det är ganska, då är gamla då rätt bra. Det är lite så här, och sen, en morot att köra fort då. Ja, du är ju tvungen. Ja. Och sen har man ju slagit sig och varit på en jäkla massa sjukhus. Och det har ju varit, det är myntets baksida. Men om jag skulle veta att jag skulle slå mig så här mycket, vara så här fattig, men jag skulle få uppleva det jag har gjort alla dagar i veckan när jag skulle göra om det. För jag har haft så jäkla roligt. Ja. Jag har haft galet roligt liv och jag hoppas jag kan få några år till som man fortfarande orkar hålla igång. För nu är det 4 hjul som gäller. Ja. Du har slutat med roadracing. Och nu är det Legend. Nu är det Legend som gäller. Ja. Och det är en fantastisk grupp människor. Det är jättekamratskap i depån. Vi grillar ihop och när någon kör sönder då kommer det alltid folk och vill hjälpa till och även konkurrenter. Det är inte så inom motorsport att vi hjälper varandra. Ja, det är men gemenskap. Om man säger när jag började åka VM, då var det så. Men sen så började det bli mer och mer pengar i det och så blåste folk in sig och liksom höll hemligt. Och det är inte riktigt lika roligt i svenska depån heller tycker jag längre. För att det har blivit så mycket, det har blivit så dyrt. Så folk har inte råd att åka. Om man säger, ta en superbike idag som här hemma i Sverige. Där har du då en 1000 kubikare som original är på över 200 hästar. Måste du trimma den för 100 000 till för att få 225 då? Hur många av dem som lägger de pengarna kan hantera de här sista 25 hästarna? Ja. Det blir lite materialsport. Ja, säg att det är 5 av dem i toppen i Sverige som kan hantera en 1000 kubikare som den är. Varför ska man inte skriva om reglementet då istället så att det är standardmotorer, plombare som gäller. Det räcker. Samma för alla. Ja, då är det same för alla liksom. Och så slipper man lägga de där sista 100 000 kanske. Och sen om man kunde... jag är ju emot däcksbegränsningar och sånt. Men man skulle kunna göra det billigare för killarna så fler kunde vara med och åka. För det är inte roligt att åka upp och se på en SM-tävling med 12 man på startlinjen. Man vill ju ha... Det är som när vi kör med Legendbilarna. Vi kör A- och B-final och det är 30 bilar i varje final. Så ja, visst. Så vi är 60, förra året var vi 65 serieanmälda och de tror att vi kan bli 100 till i år. Okej, och då får vi A, B, C-final. Ja. Och då blir det problem för arrangörerna om de ska ha Porschar och allt sånt där. Och så kommer Legends och tar upp 3 hit liksom. Och publiken älskar ju de här små bilarna för det är ju många och det händer grejer hela tiden liksom. Det är alltid fighter någonstans när det är så många bilar ute. Ja, det är klart. Det blir nästan som lite ja, det är ju skithäftigt. Och så blir det inte lika stor risk att skada sig som på motorcykel. Nej, du slår dig inte och en ny bil, en bra ny bil kostar 350 000. Jag tror inte du kan köpa en superbike för 350 idag. Nej. Och sen så har vi däcksreglementer. Vi får 6 däck på en säsong. Och de kostar 1200 spänn styck. That's it. Ja. De är skitkass i de däcken. Okay, men alla åker på samma kassadäck. Ja. Så det är fair play är det. Ja. Och vi har skitkul. Ja. Faktiskt. Jag ser på i dina jag älskar ju det. Vad roligt. Och jag bara väntar på att jag ska få hem min nya bil. Men fart verkar ju vara liksom din grej. Jo, men man är adrenalinjunkie. Ja, det är ju bara så. Ja. Och skulle jag sluta då blir man väl en fet gammal gubbe som sitter framför tvn med en bag-in-box och zappar och så är livet över. Jag tror inte du kommer att sluta. Nej, jag tror inte det. Jag ska nog åka så länge det går.
Tack så jättemycket för att du Tack fick komma själv. hit och stort tack till er som har varit med och titta och ber om ursäkt om det har varit lite många frågor som jag inte hann med. Ja. Men, Som inte hittar. Ja, som inte ja, precis. De försvann i flödet. Men ja, stort tack. Tack själva. Tack att ni hade tid. Ja, har du någon sista sån här, vad ska man säga? Flosker. Ja, som du vill skicka med. Nej, det är ingen minns en fegis men alla kommer ihåg en idiot. Ja. Faktiskt lite så är det.